Ja, varmt välkomna till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, det är väl en 35 grader här ute, så att det är väldigt varmt välkommen här till Volvo Sweden. Idag ska vi hitta på någonting annat. Det verkar som om felen avlöser varandra här. Så att det här är ju fortfarande grabbens bil här. Ni kanske såg det i förra videon när vi testade en sån här adapter då, att den är ju fortfarande kvar här. Han har inte fått hem någon tändspol än. Men det här är en sån här bil utan blinkers och ja, sånt där. Så den har vi inte på kanalen. Den får med lite grann för att veta att sån här bil, det är ingen mening att köpa sånt här som inte funkar riktigt med blinkers. Det är den där bakom vi ska kika på, Volvon här. Så att vi går fram lite närmare här. Ja, vill tacka först för 8000 prenumeranter. Tack ska ni ha. Det är kul och det har rullat på ganska rejält här nu på senaste videorna här. Så att jättetacksam för er. Vi ska kika i instrumentpanelen här. Ni vet ju säkert vad det handlar om eftersom ni ser bilden till videon. Men vi tittar där inne, för där inne lyser en sån här ABS-lampa. Och sen har jag massa meddelande på displayen där. Så att vi slänger oss in i stolen här och tittar. Sen är den lampan där. Och sen får jag ju massa meddelande här i displayen här. Som ni ser. Och det här ska vi ta reda på idag, var det här kommer ifrån. Så att jag har ju lite aningar vad det kan vara. Allt från givare till kuggstift på den här ABS-ringen till ABS-pumpen. Ja, det finns lite olika grejer att kika på, men jag tror att vi börjar med att lossa på hjulen där ute, så får vi undersöka lite grann hur det ser ut. Så, då har vi ju hissat upp bilen här på bägge sidor här. Och då har vi möjlighet att kika på just den här ABS-kransen som sitter på drivaxeln här då. Så att vi ska gå och kika lite närmare, för jag slängde in ett öga där emellan där och tyckte jag såg någonting på vad som kan ha hänt här med ABSen här. Så att vi ska gå lite närmare här och kika, får vi se om vi ser någonting på kameran. Så där, jag ska se om jag kan få en bra bild på den där sprickan här då. Och nu har jag rullat däcket runt en gång här, eller däcket, jag har rullat drivaxeln runt där. Ska se om vi lyckas få en bra bild på sprickan här. Där ser ni sprickan. Så att jag ska lägga en liten pil precis där ni ser vart den är någonstans. Så att nu när vi rullar drivaxeln där så kanske ni ser att det är ju en ganska stor spricka där. Så att i vanliga fall ska det ju då se ut så här att man ska kunna se taggarna, tänderna på det där ABS-kransen där då. Men som nu så dyker det upp en redig spricka precis där. Så att jag tror att jag har fått det på bild. Jag ser det här i alla fall i kameraskärmen här, så att vi håller tummarna på att ni också ser det där. För att det där är inte så himla lätt att få en bild på det där. Så att vi ska byta ABS-kransen här då. För att det som händer då, nu när vi har en spricka, en trasig ABS-krans där. Den här givan läser ju av de här tänderna hela tiden när man kör. Och är det så att det fattas ett mellanrum eller en tand eller någonting, så då får man ju ABS-fel där då. Så att ja, vi ska byta ABS-kransen här fram då. På, vad blir det nu, vänstra sidan här. Så att innan jag beställer någonting ska jag också gå och titta på andra sidan för att se om det också är trasigt på den sidan med då. Men ja, vi fortsätter videon här. Ja, då har vi börjat riva här lite grann då. Vi har ju skaffat en sån här ABS-krans då. Och ni kanske kan se artikelnumret här. Det är i alla fall till en 2006. Och det här tror jag stämmer med
från årsmodell 00 till 08 tror jag. Det är samma artikelnummer, både höger och vänster då. Så att nu har jag lyft upp bägge hjulen så att jag kan svänga lite grann på själva styrningen här då. Så att man har lättare att jobba. Så jag tänkte också ta bort hela bromsoket och allting så att vi ser lite bättre vad vi håller på med här. Så att vi får en bra överblick över vilka delar som ska lossas på. Sen är jag lite osäker här om vi behöver ta bort själva spindelledsanslutningen här nere. Men det kommer vi till sen. Men just nu så plockar jag bort bromsoket här så att vi får lite bättre bild. Så att jag startar kameran efter det. Då har vi fått bort bromsoket lite grann här så att vi kan se bättre vart den här ABS-kransen sitter sen. Så att första stegen nu då, jag tror att vi börjar med att vi tar loss de här 2 bultarna som håller liksom fjäderbenen här. Så att det är ju en 18 mm på den sidan. Och sen har vi då en 21 mm på den här sidan. Så ska försöka att ta den här med mutterdragan. Får vi se om det här fungerar då. Det gick ju inte. Så då får vi ju faktiskt ta och använda lite starkare. Då får vi väl köra med den här så att vi kan få loss det här. Ta väl i där lite grann. Det lossar ju på en gång där så att det var ju inga problem alls det där. Så att den där följer bara med. Så ska vi ta den här nedre bulten också. Då ska vi ta den här nedre bulten också då. Och är det så att den sitter hårt, ja, då får man ta hjälp av ett sånt här järnrör här. Så att vi provar och drar det här lite grann. Får vi se. Så. Och sen drar vi en till här. Så det här järnröret funkar jättebra. Så nu är den där bulten lös där. Så att de där kan sitta stenhårt de där. Så att ni vet om det. Innan vi fortsätter nu då, så tror jag att vi tar bort den här ABS-sensorn. Den som hänger i den här kabeln här. Och det är ju då en 8 mm här då. Så ser den ut, den skruven där. Och sen hoppas att ni ser den här sensorn här. Den kan man ju rengöra, den var lite smutsig och lerig den där. Så att den här tar vi och slänger in här inne så att vi inte förstör någonting. Så att jag ska hämta någonting och bara tejpa på den här skruven där så att vi vet var den hör hemma någonstans. Så där va. Vi tejpar ihop allting och sen kastar vi in den här bak. Där vi vet att den inte är i vägen. Så, då ska vi försöka att lossa på den här drivaxelbulten här då. Och försöka få ut drivaxeln. Jag vet inte om vi behöver lossa
bulten till länkarmen här bak. Det vet jag inte riktigt än. Så att vi lossar drivaxelbulten först och sen får vi se vad vi går vidare. Så där. Jag tror att jag skickar in en mejsel där så att den håller sig på plats. Den här. Vi provar med den här nötbedragen för att se om det funkar. Ja då. Den funkar ju finemang. Den här bulten ska ju bytas ut by the book. Så att ni vet om det. Ni ser att det även är lite sån här gänglås på den här. Så att det var den. Så då, nästa steg då, innan vi gör någonting annat, det är att bara kolla så att drivaxeln rör sig lite grann. Och den här ska vi ska kunna knacka ut drivaxeln sen. Så att jag hämtar några sådana här. Och vi ser, bara så att den... Ja då, den där rör sig jättefint utåt. Så att titta bara så att den rör sig här inne. Så att vi kan få ut drivaxeln sen med själva spindeln härifrån. Så att nästa steg då ska vi lossa på de här bultarna som vi gjorde i första steget här. Nu är de loss här, så nu är det bara att skruva bort dem där. Så att det är det vi ska göra nu då. Så där, jag tror att jag sätter dit den här skruven där lite tillfälligt bara medan vi försöker och få bort de här stora tjocka bultarna här, de här två som sitter i själva fjäderbenen då. Så att vi håller den här på plats, för att vi måste vara försiktiga så att vi inte får med oss hela drivaxeln ut i växellådan. Det vill vi inte, för då blir det eländigt. Så där, då har vi en utav bultarna här. Så. Och här var ju då den andra utav de bultarna. Då ska vi försöka och få ut drivaxeln ifrån spindeln här då. Och då tror jag att jag tar bort den där säkerhetsgrejen igen då, och sen försöker vi och hålla i här lite grann så att vi kan. Sen tar vi lite försiktigt här nu så att vi inte får ut hela drivaxeln ifrån växellådan här då. Så va. Nu känner jag att den här drivaxeln håller på att komma ut ifrån spindeln här. Ja, det vill vi att den ska göra här. Så där. Då har vi ute själva drivaxeln där då. Då kan jag hänga så här. Det gör ju ingenting. Så att nu har vi ju fått ut så att vi ser ABS-kransen här. Och ni ser ju också att det finns ju en spricka här nere. Så att ni kan se den här bilden lite grann. Hur den ser ut. Där har vi då sprickan på kransen där då. Så att vi behövde inte ta bort den här till den här, ja, vi behövde inte ta bort den här bulten. Ja, det är rätt så smutsigt och dammigt här, så att jag tar kompressorn här och blåser rent här lite grann. Så här torkar vi rent lite grann här. Och
Se om vi kan försöka att torka rent även lite grann här inne. Och det är ganska så äckligt här inne i där drivaxeln ska in här. Så att torka rent lite överallt här så att vi får rent och snyggt här. Då ska vi ta bort själva kransen här då. Och nu när den är av här, då är det ganska enkelt att bara knipsa av den här, tror jag. Den sitter inte så hårt den där. Så, där var den. Och det är då, kanske ni ser att det är här då. Den har gått av här. Så att det var den som tände ABS-lampan, vad jag gissar på i alla fall. Så att vi ska göra lite snyggt här. Vi kör lite stålborst och lite sånt där runt drivaxeln här innan vi monterar på den andra nya fina. Så att jag ska bara göra rent lite grann här runt omkring. Så där, då kör vi rent lite grann här bara. Lite försiktigt. Där då kan vi ju kolla så att båda kransarna är lika stora, och det ser de ut att vara. Så att då ska vi skicka på den här bara. Ska in en liten bit till bara. Den ska in en liten bit till här. En liten bit till. Så där va. Ja, kanske en liten sväng till. Så att sen är vi nog... Den sitter nog. Här gäller det att man liksom får in den precis kant i kant här. Så att, för att sensorn ska ju som sagt känna av de här kuggarna här sen. Ja, vi fortsätter en liten stund till här och får på den där. Nu har vi nog den perfekt på plats där. Ja visst, det där blir ju jättebra det där. Så att nu ska vi ju rent lite extra runt omkring här så att vi får lite rent och snyggt här. Så att sen ska vi bara sätta på det här sen. Så att jag startar kameran sen, är det dags att montera på allting. Ja, jag tror vi är ganska nöjda nu här. Nu ska vi bara skicka på den här inuti spindeln här då. Så att det här kan ju vara lite tajt om plats det här, men jag tror att det kommer nog att bli rätt så bra det här. Så där lyckas fått in drivaxeln nu då. Nu ska vi bara ha så att säga på med fjäderbenet
på de här då. Så att det är det som är kvar nu då. Vi ska se om den lyckas få upp det här lite grann till här. Så då har jag satt dit den här hjulbulten här igen då. Så att inte drivaxeln ramlar ut. Vi ser om vi kan få ner det. Så där va. Och de här bultarna som sitter här emellan, de ska ju rent lite grann. Så att de blir rena och snygga. Ja, då kom lite regn också så vi fick ta pausen sen här. Det kan ju behövas lite regn efter den här värmen som har varit. Så att, vi fortsätter om en liten stund här igen. Så, då har det ju regnat lite grann här då, så vi fick lov att ta en paus här. Kommer inte jag riktigt ihåg vart vi avslutar någonstans innan pausen här, men i alla fall så ska vi montera på själva spindeln på fjäderbenet här då. Och då är det ju som sagt momentdragning också som gäller här. Så. Och då ska de här bultarna dras åt med 105 Newton. Och vinkeldras ytterligare 90 grader. Så att jag tror att vi börjar med det. Nu vet jag inte om jag har sagt det, men jag har satt dit den här bulten här för drivaxeln här. Bara för att det ska hålla fast grejerna här när vi drar här. Så, då ska vi dra åt den här 105 Newton då. Och då ska vi se här då. Där, 105. Ja då. Och så lite till. Där. 105 Newton. Den här rackaren får jag lov att ta. Ska vi se. Lite till. Det var väl 45 där någonting. Och så drar vi lite till. En 40 till ska vi nog dra. Så. Då har vi 90 grader där. Så där, och den här drivaxelbulten här i mitten då, den ska ju momentdras då till 35. Och jag skriver ner alla momenten här nere i beskrivningen också. 35 Newton ska den vara då. Så att då ska vi se här. ...35 Newton. Ungefär där ja. Så. Där. Där har vi den. Och sen ska vi vinkeldra den där ytterligare 90 grader då. Då ska vi bara montera på ABS-sensorn här. Den som vi tejpar. Den ska vi på här nu då. Så att ska jag bara se i hålet här om vi kan se kuggarna här i ABS-sensorhålet här. Med hjälp av en liten ficklampa. Så där, nu kan man ju titta här i ABS-hålet här. Och jag ser faktiskt att det är, jag ser kuggarna här, taggarna på ABS-kransen här.
nere. Så att det ser helt okej ut det där. Så att då monterar vi ABS-sensorn här då igen. Så där kan vi rent den här lite grann med lite 556. Torka bara av den lite grann så här. Den blir okej. Så. Så där. Och sen ska den här inte dras åt alls så mycket. Då stod det 10 newtonmeter ungefär. Så det är inte alls så mycket. Utan bara med handkraft. Lite mindre än handkraft till och med. Så. Så där. Och sen skickar vi på ABS-sensorgummit där. Där kan vi rulla hjulet lite grann så här så att vi hör så att det inte är något konstiga skrapljud någonstans. Men det är det inte. Det ser ut att funka fint det där. Så att då är det bara bromsoket kvar. Och det behöver ni inte vara med på. Utan vi monterar ju bromsoket på plats nu igen då. Och sen är vi klara. Sen ska vi starta bilen och kika. För att se om ABS-lampan inne i instrumentpanelen släcks då. Så att jag startar kameran igen när vi ska starta upp bilen sen. Så där, då ska vi köra en liten sväng. Får vi se om den här lampan släcks någonting när vi rullar nu då. Så att det kan ju vara ganska intressant här. Så där, jag hann ju bara ner bara 10 meter så slocknar ju den här ABS-lampan då. Så att nu är det felet åtgärdat här. Vad skönt. Så att ja, vi avslutar videon här. Jag ska åka hem och avsluta den här så startar vi snart igen. Ja, då har vi bytt ABS-krans på en Volvo V70 ifrån 2006. Den här guiden kan du använda från årsmodell 00 till 08. Så att jag hoppas ni hade användning för den. Tryck gärna en tumme upp, då blir vi glada. Glöm inte prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Tack för mig. Tjo hej!